barbecue. Idag ska vi göra en riktigt speciala som jag längtade efter, och det är att tillaga KB-biff. En ryggbiff kommer det vara i det här fallet. KB är en sorts wagyu-kött som det heter. Wagyu är en köttras, kreatursras från Japan ursprungligen. Långsamväxande, gjord för att arbeta, och de har en extrem marmorering och innehåller lite mer omega-3 och omega-6 fettsyror än de korna vi vanligtvis stöter på här, som till exempel Hereford eller Angus som är andra nötkreatursraser. Och det gör att de är extremt möra och saftiga om man tillagar dem på lite lägre temperatur än vanligt, och nästan lite olja i smaken, men det ska vara någonting helt outstanding, så det ska bli jäkligt kul att prova. Vad gäller wagyu så finns det flera olika områden det kommer ifrån i Japan, i alla fall originalet, och Kobe är en av dem. Den ligger på en ö som heter Honshu i Japan. Det finns tre andra områden som säljer det här prisbelönta köttet, och KB-biffen specifikt har ju en alldeles extremt bra rykte om sig, så det är en sån vi ska testa. Lyckligtvis så finns det en kötthandel här i stan i Stockholm som jag befinner mig, så vi kommer strax att be oss iväg och handla, och det ska bli jäkligt kul att se dels vad de har för olika bitar, men framförallt få inhandla den här biten KB. Och jag kommer att köpa 300 gram, för det räcker rätt bra till minst två personer i alla fall. För det här köttet äter man inte lika mycket som man gör med vanlig ryggbiff. Man kan jämföra lite grann med mjölkchoklad till exempel. Ge mig en bit schweizernöt, 200 gram, den försvinner på ett kick, kan jag berätta. Men tar man en lite finare choklad så äter man ju mest ett par bitar, sen är det bra så. Här gäller ungefär samma koncept, så det här är ingenting man mökar i sig flera hundra gram av, om inget annat med tanke på plånboken kanske. Så, vi ska ut och handla delikatesskött. Normalt om man frågar i butiken så sa de att, vilket jag håller med om, att lägg dem i stekpannan och ge dem lite yta och låt dem bara vila upp till 35 grader, som är ganska låg innertemperatur. Och sen skivar man små liksom delikatessbitar och äter, och det bara smälter på tungan. Och det funkar säkert alldeles utmärkt, men här sysslar vi med barbecue. Självklart så kommer jag lättröka den på mitt Big Green Egg, så jag kommer lägga på köttet kylskåpskallt, och så röker vi det med ekträ för att sätta lite god smak på det, och efter det så bryner vi den. Och jag kommer ta den lite högre, för jag vill ha den lite varmare i mitten, jag vill inte att köttet ska vara helt rått. Men det är dags att ge sig ut på stan och köpa en rejäl bit KB-biff. Ja, då är vi på väg till AG Kötthandel, en butik som drivs av Johan Djureskog som också driver restaurangen AG. Litet köttmäcka för oss nördar, så det ska bli kul att besöka. Så, då var köttbiten hemma. Så här ser den ut när man får den levererad. Snyggt lite fyrkantig ko, skulle man kunna säga. Ja, men den är fint utskuren, så vi tar av pappen och nu kommer jag torrsalta den. En tesked salt per kilo som vanligt, så kommer den att få ligga helt bar i kylen ett par timmar, och sen så efter det så går vi ut och tänder grillen. Det blir en liten unboxing-video som det kallas. Här kan man ju se en väldigt, väldigt fin marmorering. Fetare än så blir det inte helt enkelt. Det ska bli fantastiskt kul att prova en sån här lyxbit. Så vi saltar lite grann. Det här är lite som de sa i butiken, att det är så mycket fett. Så håller man den här i mellan tummen och pekfingret ett par minuter, så känner man att fettet verkligen smälter. Och det gör det för att de flesta fetter, både omättade, flerumättade och mättade, smälter strax under 60 grader. Lite olika temperatur för olika sorter, men så är det. Men nu får den här ligga ett par timmar i kylen. Jag kommer lägga den helt bar, inte täcka över den, för jag vill nästan på få lite torr yta. Den hinner inte bli torr så, men allt för att inte lägga på någon klibbig plast. Så, då har vi tänt upp. Det börjar ta sig här. Tanken är nu att skriva in den här på sig runt 100 grader ungefär. Jag vill ha rätt så låg temperatur för att hinna ge röksmak till köttet innan vi bränner yta. Men en liten stund till. Så lägger vi på biffen.
Den blir perfekt och så ska vi sätta termometern i den också. Så vi har koll. Vi vill inte att den sticker iväg för mycket. Så där någonting. Fint. Så den ligger här en liten stund och får lite smak av ekträet. Så är det dags att bryna. Ska vi köra i nya kolstålspannan. Ge den lite fin yta. Den kommer att bli ganska varm den här. Ja, varför grillar jag inte eller ger den här stekytan på grillen undrar ni? Jo, det finns en mycket bra anledning. För att som ni ser smälter ju fettet väldigt snabbt. Den här är extremt väl marmorerad. Så det som kommer att hända är att fettet kommer att smälta och så börjar det brinna. Och plötsligt så får jag en väldigt sur bismak av bränt fett. Och det vill jag inte ha på den här köttbiten. Alla ni som har grillat picanha med den stora fettkappan vet precis vad jag pratar om. Så det här är det bästa sättet tycker jag att behandla denna utan att få någon skum bismak. Utan bara fin stekyta. Sen får den vila några minuter och sen skär vi upp den och provsmakar. Nu är det här en kolstålspanna så jag skar av lite fett från kanten och lägger det och sen smår du upp pannan med det. Och då kan man också se att den är på rätt temperatur. Är man ovan vid de här pannorna så är det första som händer är att när man lägger i köttbiten är att den nyper fast lite i botten. Men vänta 30-60 sekunder så släpper det igen så ingen panik. Allt är precis som det ska vara. Jag kollar temperaturen på den och sen får vi se om vi lägger den till sidan ett par minuter. Men strax klar. Det ser kalas ut. Vi får provsmaka en bit helt enkelt. Jäklar vad gott. Jäklar vad fet och fin i smaken. Helt underbart. Det här måste ni faktiskt prova. Ja, nu har man hunnit smälta intrycken från den här köttupplevelsen som det faktiskt är. Och jag måste säga att det är sällan man blir så imponerad av en köttbit som det här. Det var någonting alldeles i hästväg. Just för att den är så väl marmorerad så den nästan smälter på tungan. Och smaken är helt outstanding. Så jäkligt kul att få prova. Kul att få att ni hängde med och tittade. Några ord kan man väl säga om tillagningstekniken då. För jag gjorde inte så att jag bara halstrade den och lät den gå upp till 35 grader som man rekommenderade i affären. Och återigen, jag tror det är en jättebra teknik, men eftersom jag gillar att grilla så var det ju väldigt bra variant tycker jag att lättröka den med ek. Och det skulle jag lätt göra gång på gång på gång igen, för det här blev helt perfekt tycker jag. Dels för att man fick höja temperaturen sakta med indirekt värme och sen bryna den i efterhand, klassisk reverse sear. Det känns som det passar den här köttbiten bra att inte stressa den. Och temperatur då, för jag gjorde så att jag la på den på grillen, den höll 4 grader i mitten eftersom den legat i kylen jättelänge. Och det var en poäng med att hålla den kall för att få röken att ta bättre i början. Eftersom den här bara ligger en halvtimme på grillen. Så jag lät den gå till 37 grader, 38 ungefär. Då tog jag av den och så fick den ligga och vila en liten stund. Och sen körde jag den i stekpannan. Så sluttemperaturen var 45 grader. Lite högre än vad man brukar rekommendera, men det här är en ryggbiff. Jag tycker också att köttet ska vara lite grann tillagat i mitten. Det ska inte vara rött eller rått kött helt enkelt. Där gör man ju precis som man vill. Jag tycker den här blir alldeles utmärkt och jag skulle lätt göra det precis på samma sätt om igen. Så jäkligt kul att få prova. Hoppas ni också får möjlighet, om ni har lust förstås, att prova en sån här lyxköttbit. Kul att ni kollade.